Vid dagens gry, Maria Magdalena sorgfull gick till graven för att se sin frälser kär. Men där i morgon solen strålar, hon upplevde fick att han uppståndelsen och livet är. Och si mig, varför gråter du när Jesus säger vant? För dig och mig han full förlösning fant. Så gå min käre vän till han som alltid dig förstår. Han lever, han som alla ting förmår. Säll Peter som förnäktet han fick hilsen till sig sent från han som sejret över död och grav. I hopplöshet och mörke blev en hoppets stjärne tänt, och han fick se Guds store nådehav. Och si mig, varför gråter du när Jesus säger vant? För dig och mig han full förlösning vant. Så gå min käre vän till han som alltid dig förstår. Han lever, han som alla ting förmår. På vägen ut till Emmaus de två discipler gick. De talte där om Jesus och hans död. Men Jesus uppenbarte sig, han öppnet deras blick. All sorg försvant då han bröt livets bröd. Och si mig, varför gråter du då Jesus säger vant? För dig och mig han full förlösning fant. Så gå min käre vän till han som alltid dig förstår. Han lever, han som alla ting förmår. Johannes gråt i ensamhet förvis till Patmos ö, och öppna boken ingen kan förmå. Då så han offerlamme som för världen måtte dö, men levande han Juda löven så. Och si mig, varför gråter du när Jesus säger vant? För dig och mig han full förlösning fann. Så gå min käre vän till han som alltid dig förstår. Han lever, han som alla ting förmår. Guds fred. Låt oss be. Ja, vi tackar dig och prisar dig, Herre Jesus Kristus, för din försoningsdöd för alla våra synder. Och tack att du uppstod till vår rättfärdiggörelse.
Och så ber vi att du gode helige ånd ville uppenbara Kristus för våra hjärtar denna förmiddagsstund. Herre, det är det bara du som kan, och därför ber vi dig om det, du som har sagt rop till mig och jag vill svara dig. Så ber jag, Herre Jesus, om allt det du ser att jag tränger och det som vi alla tränger. I Faderns, i Sonens och den helige Ons namn. Amen. Vi ska läsa någon vers i Johannes evangeliets 20:e kapitel. Från vers 10 till 18. Disciplene gick så hem till sig själv igen. Men Maria stod utanför vid graven och gråt. Som hon nog gråt böjde hon sig och så in i graven. Där får hon se två änglar i skinnande vita kläder som sitter där vår Jesu legem hade ligget. En vid hode och en vid fötterna. De säger till henne: kvinne, varför gråter du? Hon säger till dem: de har tagit min herre bort. Och jag vet icke var de har lagt dem. Då hon hade sagt detta snudde hon sig och så Jesus stå där. Men hon visste icke att det var Jesus. Jesus säger till henne: kvinne, varför gråter du? Vem letar du efter? Hon trodde det var hagevåktaren och sa till honom: herre, där som du har borat han bort, så si mig var du har lagt han, så vill jag ta han. Jesus säger till henne: Maria. Då vänder hon sig och säger till han på hebraisk: rabuni. Det betyder mäster. Jesus säger till henne: rör icke vid mig, för jag har ännu icke fart upp till Fadern. Men gå till bröderna mina och si till dem: jag farer upp till min far och deras far, min Gud och deras Gud. Maria Magdalena kommer och berättar disciplerna: jag har sett Herren. Och hon förtalte detta som han hade sagt till henne. Amen. Johannes evangeliets 20:e kapitel, det vill säga uppståndelsekapitlet, det utgör själva kärnan i den kristna evangeliska tro och bekännelse. Det är uppståndelsen i ett huvudbudskap. Vi kan aldrig tillägga förkynnelsen av Kristi försoningsdöd för mycket vikt. Det kan vi inte. Men det verkar som vi lätt kan via Kristi uppståndelse få lite uppmärksamhet. Alltså, det kan vi se i kristen litteratur, i andliga sanger och salmer och icke minst i förkynnelsen, som oftast fokuserar väldigt starkt på Kristi försoningsdöd, och det med all rätt. Men alltså, dessvärre så ger vi ofta uppståndelsen för liten uppmärksamhet, som jag sa. Det vill säga detta faktum att Jesus lever nå. Akkurat nå. Nämligen. Uppståndelsebudskapet blir ofta hänvist till påsken. Men alltså, budskapet som de första kristna förkynte innehållt alltid uppståndelsens budskap. Det var huvudtema. För vi följer denne Maria Magdalena, som hade varit en djupt, djupt fallen kvinna. Besatt. Alltså, denna arme kvinna har personligt fått uppleva och erfara att Jesus har drivit ut 7 onda ånder av denna kvinna. Så han har förvandlat hela hennes liv. Allt i hennes liv hänger nu på Jesus. Och så är han blivit borta.
Det vi läste först, vers 10. Disciplerna gick så hem till sig själv igen. De hade varit vid den tomme graven. Maria och så de här två disciplerna. Och så tar disciplerna in i graven en kik och där är det tomt och så går de hem igen. Det är som de säger, okej, det var det. Man går ut för att söka Jesus. Graven är tom. Okej, det var det. Alltså, nu har de tagit kroppen också. Nu har vi inte en gång en grav att gå till. Vad nu? Ja, vi får väl bara gå hem till oss själva igen. Men det kunde inte Maria. De gick hem till sig själva igen och så står det. Men Maria stod utanför graven och gråt. Ja. Först hade hon tidigt på morgonen medan det ännu var mörkt gått ut till graven. Var hon uppdagat stenen var rullad väck. Och så löper hon till Peter och Johannes och säger att de har tagit min herre bort från graven. Och så löper de ut. Apostlen eller disciplinerna här först och så Maria efter så fort hon orker. Men som jag sa, efter ett kort överblick så är de färdiga och så går de hem. Men icke Maria Magdalena. Hon blir igen vid graven och hon gråter. För det är att just den person som för henne personligen betydde mest i hela världen var blivit borta för henne. Efter förlösning och förvandling har hon vandrat med den här mannen hela tiden. Och nu är han väck. Alltså, och hon anar icke var hon ska söka han, så hon gråter. Hon trodde att hon visste var hon skulle söka där hon gick ut till graven. Ja, där visste hon var hon skulle söka. Problemet är bara att hon sökte en död Jesus. Och du ser, när vi söker en död Jesus, en religion, där blir han borta för oss, helt naturligt. Det kan inte gå annorledes. Och när vi söker en död Jesus, då tror vi alltid att det är någon annans skyld att han är blivit borta för oss. Ja. De, säger hon, de har tagit han bort. Och jag vet inte var de har lagt han. Nej, var ska man söka? Om man ska finna en död Jesus. Men det är viktigt att märka så här. Hon flyktar inte väck från graven. Hon flyktar inte från smärten och ensamheten. Eller savne. Hon blir vid graven. För hon vet att det är det sista sted hans legem har varit. Hon är inte rädd för att bli igen alene. Flyktar inte ensamhet, smärta och stillhet. Hon väljer att gråta ut vid Jesu grav. Hon lär inte rastlöshet, tomhet och angst jaga henne vidare. Medan Peter och Johannes still löp väck från allt det triste och gick bara hem till sig själv igen. Vi kan säga så här, de hastet bara vidare. Det vill säga, de sökte ingen svar. De gick bara hem till sig själv igen och sa ja, det var det. Men i smärte böjer hon sig in i graven för att än en gång se var de hade lagt den. Och där får hon se två änglar. Peter och Johannes såg ingen änglar. Nej, den som alltid flykter från smärte och rastlöshet, den ser ingen änglar. Men går bara hem till sig själv igen. Maria Magdalena sökte efter Jesus men fann han icke. Och hon är icke den första som har sökt en död Jesus. Men den som ärligt gråter ut hos Jesus i sin vantro ändå,
En slik vill Gud alltid möta. På en eller annan måte. Alltså hon står och gråter utanför graven. För det hon tror att det är någon som har stjålit hennes Jesus. Ja. Men min vän, han var icke stjålen. Han var uppstanden. Och därför spör änglarna, varför gråter du? Varför gråter du? Du skulle ju hoppa höjt av glädje och jubla. För det är ju tredje dag. Du som har följt han, vandrat med han, hört han. Som sa att jag må dö. Men jag ska uppstå på tredje dag. Och nu är det tredje dag, så varför gråter du? Mm. Du ser, det här som änglarna ville säga. Troen handlar inte först om förelser, intryck och yttre omständigheter. Icke om sannsynligheter eller yttre tegn. Nej, men det handlar om vad Jesus har sagt. Troen vilar på Guds ord. Icke på förelser eller syner, men det som Gud har talat. Vi rygger ofta tillbaka när troen prövas. Vi rygger ofta tillbaka när vi icke finner Jesus där vi tror att och menar han borde vara. Alltså i Lukas kapitel 2 kan du läsa om Jesu föräldrar. Det står att de gick. De gick till gudstjänsten vart år i templet. Och alltså så blev han borta för det under gudstjänsten. När de går hem från den här stora samlingen i templet så var Jesus borta. Men de oroade sig inte, för de sa han är väl i resesällskapet. Har icke för travelt att gå vidare med resesällskapet hvis du har mistat Jesus. Ja. Det är många som tror de ska finna han i ett fällskap eller i aktiviteter eller bland vänner. Det är viktigt, min vän, med ett personligt studium av skriften så att vi kan lära känna Jesus slik han uppenbarar sig själv i sitt ord. Lära att känna att Jesus är uppstanden. Och att den Jesus som är uppstanden, för att känna han är det absolut nödvändigt med inre stillhet. Det är det. Det är därför själefienden sätter allt in. För att människan aldrig ska vara stilla. Aldrig ska avsätta 10 minuter. Nej. Alltså, vi må våga och bli igen. När alla de andra löper vidare. Jesus säger till henne, kvinna, varför gråter du? Vem söker du? Ja. Det vill säga, söker du en död Jesus? Hon söker en frälse som nu har blivit borta. Det vill säga, hon söker en skjult Gud. Och här blir vi minnet om att den skjulte Gud, han är lika väl levande och en bönhörande Gud. Och vi ska märka oss något som är typiskt för alla de som är styrt mer av egen förstand och det de ser och yttre omständigheter. För de säger, nå är kristendomens tid förbi. Troen är gravlagt. Det är den genomgående tonen i en kultur utan Gud. Och där kan Gud lätt bli en skjult Gud för våra hjärtan. Och det är viktigt att vi om och om igen minner varandra om att den skjulte Gud är likaväl fortsatt Gud. Han är Gud. Och han är en Gud med omsorg för all vår nöd. Och Gud rätt in i vår nöd. Men när
Gud eller Kristus blir borta för oss vill vi ofta gärna ge andra skylden, som jag sa. Vi vill ge andra skylden för det som egentligen är vårt ansvar. De har tagit min Herre bort. Ja, det är ju de som har gjort det. De har tagit min Herre bort och jag vet inte var de har lagt den. Det är väldigt farligt, det är för en slik vittnesbörd. Det fortäller oss att hon tror att det är Guds fiender som har makten. Och det är farliga grejer. Och vi tror att det är de som vet var Jesus är blivit lagt. Men alltså, det är ju icke andra människors skyld att jag icke tror Jesu vittnesbud. Ska läsa något från Lukas 16, jag ska slå det upp. Alltså, en rik man hade dött. Överraskande hamnade ett sted som var förtapelse. Och så var han livrädd att hans bröder skulle hamna där. Och så säger han till Abraham, det är kapitel 16 från vers 27. Så ber jag dig, far, att du må sända ham till min fars hus, för jag har fem bröder, för att han kan vittna för dem, så icke också de ska komma till detta pinens sted. Men Abraham säger, de har Moses och profeterna, la dem höra dem. Nej, sa han, nej, fader Abraham, men kommer någon till dem för att de döde, där vill de omvända sig. Men han sa till dem, hörer de icke Moses och profeterna, vill de heller icke la sig överbevise om någon står upp från de döde. Ett mirakel kan icke föra någon till frälse. Min vän, de har Moses och profeterna, och det är Guds ord till dig idag. Du har Moseböckerna och profetskrifterna. Studer dem, för de uppenbarar Kristus. Men vi ska vända tillbaka till Maria Magdalena, som sökte en död Jesus. Det vill säga, hon söker Jesus där han icke är att finna. Men om vi själv ser tillbaka på våra egna liv, så tror jag vi må inrömma att vi gjorde våra rikaste andliga erfaringar nettom i motgång, i nöd och i mörke. För du ser, han ser vår sak, själv när vi icke ser ham. Alltså, vem är det som nå säger till dig, vem letar du efter? Söker du en död Jesus? En religion, en lära, en kunskap, en doktrin? Jag finner icke något bättre och mer passande ord än halleluja. Halleluja. Jesus har något att se. Själv till de som söker på fel sted. Fantastiskt. Alltså, det är som Jesus säger till Maria Magdalene. La icke frykt fylla ditt sinn och tårer väte ditt kinn, när du istället kan la dig salves av den himmelske olje. Så hör detta, du motlöse själ. Du som följer det som om Jesus är blivit borte. Om du verkligen har sökt ham, rop till ham. Men Jesus är och blir borte för dig. Då vill jag säga, ge icke andra skylden för att de har tagit ham bort. Men du ska veta att själv om det är din egen vantro som är problemet, så vill Jesus uppenbara sig för dig, bara du icke går bort ifrån graven för du har mött den uppståndne. Det var ett sted, ett bedehus i Sverige, och det hade varit livlig verksamhet, men det tynnet av och tynnet av, och till sist var det bara någon gamla igen. De var en 10-12 stycker, men de var mer än gott vuxna. Och så hade de ett litet krisemöte, och en i föreningsledelsen sa det, att hvordan skall det nå gå med vår verksamhet?
Men då reste sig den äldste och så sa han: det bekymrar mig icke. Vad säger du, sa han? Nej, sa han, det bekymrar mig icke hvordan det går med vår virksomhet. För jag vet hvordan det går med den uppståndne Jesus och de som väljer att följa ham. Nämligen, för vi blev förlikt med Gud vid hans söns död, där vi var fiender, så ska vi så mycket mer bli frälst vid hans liv, efter att vi är blivit förlikt. Disciplerna gick hem till sig själv igen, men Maria stod och gråt vid graven. Jesus säger till henne: Maria. Du ser, det kommer till ett punkt i var synders liv där Jesus kallar syndaren vid namn. Han gjorde det en dag med Jakob. I Jesaja 43 står det i begynnelsen: och nå så säger Herren som skapte dig Jakob, som dannet dig Israel, frykt icke, jag har genlöst dig, kallt dig vid namn, du är min. Jakob, du har säkert läst Jakobs livshistoria. Han höll på att sätta allt överstyr han vid sin egen insats. Han höll på att ödelägga allt. Ja. Och så kommer Herren och säger: jag har kallt dig vid namn. Jag har igenlöst dig. För det är ju sån, Jakob, att du är tapt. Nu är allt hopp borte. Nu är det ingen möjlighet, och det värsta av allt är självförskyllt. Men jag är en Gud som inte säger: okej, Jakob, det där var självförskyllt, så nu kan du bara ha det så gott. Men du är så fördärvet och så förtapt att det finns bara en räddning. För du kan inte hjälpa dig själv. Det är bara en möjlighet. Jag må genlösa dig. Och jag är beredd att göra det. Jag är beredd att betala prisen. Och så vill jag fortälla dig. Och jag nämner namnet ditt så du inte tror det är någon annan jag snackar till. Jakob. Jag har genlöst dig. Kallt dig vid namn. Du är min. Igår, idag, till evig tid. Den samme Jesus är. Han hjälper var och en som är i nöd. De sårade och sönderknuste hjärter är han när. Han väcker själen upp från syndens död. Han lever, ja, han lever och kan aldrig dö igen. Han ber för dig som strävar till far i himmelen. En frälsesström så ren och klar framväller från hans sår. Så den som tror, den samme frälse får. Och så hör detta: de hungrige han mätter och den svake kraften får. Missmodige blir fyllt med sägersang. De blinde ser, de döve hörer och de lamme går. De bryter ut i jubel gång på gång. Du ser, efter att Maria Magdalena mött den uppståndne, det är hennes vittnesbörd som en vind ifrån evighetens världen. När hon kommer till disciplen och säger: jag har mött Herren. Det tränger genom marg och ben. Jag har sett Herren. Hon säger inte: jag har läst. Hon säger inte: jag har hört andra fortälla. Men jag har sett. Personlig erfaring. Och alltså, detta är det budskap jag har fått att bringa till dig idag. Men nå är Kristus uppstanden. Det är det apostoliska vittnesbörd grundat på apostlarnas upplevelser och erfaringer under de 40 dagar då Jesus visade sig för dem och talade med dem om allt det som hör Guds rike till. Det var där de rika erfaringar i livet samman med Kristus utfoldade sig i urmenigheten. Han är uppstanden. Halleluja. Som jag sa,
Här rörer vi vid själva kärnan i det kristna budskap. Att Kristus döde, blev begravet och uppstod på tredje dag. Och Jesus säger att när talsmannen kommer, han som jag ska sända dere från Fadern, sannhetens ond som utgår från Fadern, då ska han vittne om mig, men också dere ska vittne. Och som vi nämnde är Maria från Magdalenas vittnesbud präget av den personliga erfaringens glöd. En stark överbevisning om att det hon har sett och hört, det är sant. Och här går mina tankar till den gamla svenska psalmen. O Gud, all sanningskälla, jag tror ditt löftesord. Vad du har sagt ska gälla i himmel och på jord. Och vi måste stadigt minna varandra om och om igen att Guds ord står fast när allting annat faller. Det var helt i begynnelsen på 80-åra. Jag hade en mötekampanj i Lappfjärd i Finland. Det var en välsignet uke. Det var som himlen var öppen. Och på lördag kväll så gledade jag mig till att få preka på söndag förmiddag. Men det var på lördag kväll jag gledade mig, inte söndag förmiddag. För du skönner, när jag vaknade på söndag morgon var hjärtat dött och kallt. Och jag följde det som att hvis Gud finns så är han 1000 mil väck. Och jag hade absolut ingenting att säga. Och jag sa till den lokala präst, har du lust att preka idag? Men han hade inte det. Jag sa, jag tror jag må bara resa hem. Och så ringer telefonen. En gammal höjkyrklig sognepräst i Kokkola. Och så säger han klockan 9 på morgonen, det var telefon till dig. Jag sa, vem vet att jag är i Lappfjärd? Hej, det var Mikael, sa han. Jag blev bara så påmind av Herren idag på morgonen. Att jag skulle ringa till dig, broder Westman, och säga, kom ihåg att Guds ord står fast när allting annat faller. Ha en god söndag. Klick. Det var som solarnas sol fyllde kökena där jag satt. Kom ihåg att Guds ord står fast när allting annat faller. Vi hade inte haft kontakt på hela uken. Jag var inte en gång klar över att han visste jag var i Lappfjärd. Men på söndag morgon blev han minnet av Gud. Visst du blir minna om någon, ring. Gör något med det. Och alltså, det är viktigt att se, vi må icke skjula oss bak hvordan disciplinerna var för åndens utgjutelse på pinsedag. Jag var ett sted i Sverige och var en man där han sa att ja, det gick lite skröpligt med han, men jag tröstade mig till Peter, sa han. Jag följer, jag är som en Peter, jag sa han. Halleluja, sa han. Så du är alltså en klippe i menigheten, broder? Nej. Han tänkte på förnektelsen. Ja, men hallå, sa jag, det var en natt vi snackar om. Peter fortsatte icke att förnekta genom resten av livet. Alltså, vi må passa oss. Han levde icke sån hela livet. Det går icke an. Då har man icke mött Jesus. Ta och läs i apostlenes gärningar hvordan hans discipler uppförde sig efter åndens utgjutelse. Alltså, för att säga det sån, tror vi det vi läser? Praktiserar vi det vi läser? Eller fokuserar vi på oss själva och graver oss ner i vår egen usselhet och tror att den som är mest syndig har kommit längst? Är den Jesus som vi söker död? Och var söker vi han?
Eller är vi bland de som av hjärte kan synge han lever, ja han lever och ska aldrig dö igen. Han ber för dig som strever till far i himmelen. Och Guds nådegaver deles ut till den som intet har. De nyter frukten ifrån Kanans land. Från helgedomen, oljen flyter till de tomme kar. Och onden sätter hjärtene i brand. För allt det som är fött av Gud, det sejrar över världen. Och detta är den sejer som har sejrat över världen, vår tro. Nämligen, icke det faktum att vi tror. Icke det att vi tror så starkt, men ham vi tror på. Det är ankerfäste. Disciplerna gick så hem till sig själv igen. Men Maria stod utanför graven och gråt. Och där skedde det något. Kära vän som upplever att Jesus är blivit borta för dig. Hast icke vidare. Jag är här för att se han ska uppenbara sig för dig. Det är hans önske. Men hast icke vidare, fyll icke dagen med lyder eller slå icke på raden eller koppla dig upp på nätet. Ge rum till ditt stillhet och ditt taushet. Han är uppstanden, han är det. Det är mitt hopp och min förankring mitt i all min skröplighet. Jag blundar icke för min egen synd och mina nederlag. Blundar icke för det. Men det får aldrig bli mitt fokus. Vi har ett hopp, en vision och en kraft till att gå vidare. Jag vet min genlöser lever. Ja. Ibland kommer djävulen och säger till mig, ja, folk tror du är frälst, men Kurt, du är död, säger han. Ja, säger jag, du har visst rätt. Ja, men då är det ju inte hopp. Jo, då säger jag det. Om det är så att Westman är död så ska du i vart fall veta en ting, säger jag till djävulen. Min igenlöser lever. Och är det något i hans igenlösningsverk som inte är gott nog så får du ta det med han. Min frälse är icke vad jag får till i min tro. Min frälse är att jag har en igenlöser. Jag har en som har igenlöst mig med sitt blod och köpt mig till Gud. Och en ting vet jag i vart fall. Om mitt hjärta är kallt och tomt ibland så vet jag en ting. Min igenlöser lever. Herre, hjälp mig när du blir borta att jag icke söker dig på fel sted. Och hjälp mig, Herre, att jag icke söker en död Jesus. En religion, en aktivitet, en tröst. Men att jag söker den uppståndne. Och att jag lär mig mötes. Att jag är mottaglig för att lytta till mig när du vill tala till mitt hjärta. Och så vill jag tacka dig, Herre Jesus, i dessa mörka tider och alla livets stormer, att jag har en förankringspunkt. Jag vet att min igenlöser lever. Amen. Jesus såg alltid på syndaren först. Det blev mig till räddning och fred. Synden var stor, men hans nåde var störst. Och jag fann min frälse i det. Men ibland tårer rant, jag såg försakelsen, drömmer försvant, men ett fick jag möte det med. Jag vet min igenlöser lever, och när mitt livsverk till grunde går, han som den siste på stövet står, och då
skall jeg møte min Gud. Dagen vil komme da alt svinner bort, og ingen kan følge meg mer. Alt blir til støv, det som før syntes stort, vil smuldre og så falle ned. Alt jeg kan er et navn, klynger meg til det og visker det fram, og da vil han komme hit ned. Jeg vet min gjenløser lever, og når mitt livsverk til grunne går, han som den siste på støvet står, og da skal jeg møte min Gud. En gang skal gåtene finne sitt svar, hver tåre skal Gud tørke bort. Lovsang vil stige forunderlig klar i takk for det Jesus har gjort. Jeg ser ham, ser Guds lam. Jeg er i Sion og elsket av ham. Fullkomment er det han har gjort. Jeg ser min gjenløser lever, merket av nagler og tårene krans. Ser ham i seierens stråleglans, og vet at jeg skuer min Gud.